Sådär ja, nu har vi optimerat den här 320 dieseln 2019 års modell och vi har varit ute och kört med den nu i en vecka till och från Rydaholm. Alltså det blir ganska så exakt 8 mil om dagen. Och nu är vi riktigt spända på att se hur det blev med förbrukningen. Vi har ju gått ifrån originalet som är på 190 hästkrafter ungefär till strax över 230. Så en 40 hästkrafters skillnad, och det märker man verkligen när man är ute och kör med, och den är betydligt kraftigare i botten, så den behöver inte växla ner på det sättet. När man närmar sig en backe eller när man gör en acceleration så kan man köra på betydligt mycket lägre varvtal. Och vi ska se om det syns i förbrukningssiffrorna. Innan dess så tänkte jag visa lite grann hur den här körsträckan ser ut. Det upplevs ju, ni som har kört mellan Rydaholm och Växjö, så är det ju en sträcka som är ganska så flack skulle man väl kunna säga. Inga större backar när man tänker på den här sträckan så. Men jag tänkte vi kunde visa lite grann i en graf hur det ser ut och vilken hastighet som man håller där då. Vi har ju gjort som så att han som har kört här emellan, han har fått tydliga order om att han ska hålla hastighetsbegränsningen. Så farthållaren är inställd på den hastighet som råder på den sträckan. Och det innebär ju troligen lite lägre hastighet om man mäter sen i verklig fart, alltså med GPS. Men vi jämför med GPSen här så kan vi se. Här har vi elevation chart, alltså det är höjdskillnaden. Och ganska intressant, det skiljer alltså mer än 100 meter i höjd här med den högsta toppen och den lägsta här. Misstänker att det är någonstans vid, jag tror det heter Sjöatorp eller någonting, den där rondellen där. Jag tror att den ligger rätt så lågt där. Jag kan ha fel. Men man ser i alla fall att det är en rätt så radikal skillnad. Runt 100 meters skillnad i höjd på den här sträckan. Och då är det ju här i uppförbackarna, det är där som vi har störst möjlighet att spara bränsle genom en optimering av motorn. För då, om den inte behöver växla ner så mycket, då spar man bränsle. Så där har vi en rätt så rejäl uppförbacke, 2, 3, 4, 5, 6 uppförbackar där vi har möjlighet att spara bränsle genom att den inte växlar ner så ofta då. Och att den bibehåller en hög växel. Om vi då tittar på hastigheten. Här ser vi hur man har accelererat iväg upp till, där har vi säkert 90 km i timmen där. Och då ligger den på farthållaren, små korrigeringar där. Och sen så dippar det lite grann, har väl kommit till en rondell där. Och sen så upp i fart igen. Här har man ju då möjlighet på att spara bränsle. Här ser vi att han har skenat iväg lite grann, trots tydliga anvisningar om att inte göra några omkörningar. Så blev det en omkörning i alla fall. Så här 106 km GPS-hastighet borde vara över 110 på den här 90-sträckan. Det var ju inte bra. Men det är ju så vi kör. Ibland så måste man göra en omkörning helt enkelt. Och där har man ju i själva den accelerationen där finns det också lite möjlighet att spara precis där. Här har man bromsat in och sen har vi en acceleration igen. Där finns också möjlighet
att spara bränsle där. Här tror jag inte man har så stor, kan man nog inte göra så stor skillnad. Och här har vi en acceleration igen då. Och sen så kryper man den sista biten. Där snackar vi om hastigheter som är under 50. Så man ser, det är när man gör hastighetsskillnader och när man accelererar som man har möjlighet att påverka förbrukningen. Vid konstant fart, då drar bilen precis lika mycket före som efter i en optimering. Och tvärtom också för den delen. Den drar precis lika mycket efter en optimering som före. Om vi då tittar lite grann på förbrukningen, hur blev det då? Jo, innan så körde vi på B0 med bilen helt original och då drog den 5,42, alltså per 100 kilometer. 0,54 säger vi väl kanske på svenska då. Och efter optimeringen så ligger vi på 0,52. Så inte jättestor skillnad, men den skillnaden är där. Och man kan mäta sig fram till det. Hur mycket sparar man då i kostnader? Ja, på 10 mil så kostar det tidigare 128,45. Efter optimeringen 123,71. Ja, det blir ju knappt per dag blir ju då det knappt 4 kronor. 3,80 eller någonting. Ja, 3,80 blir nog. Och hur mycket blir det då per år? Vi har räknat på att han kör 2080 mil per år till och från jobbet i den här pendlarbilen. Och då drar den alltså motsvarande 26 700 kronor med detta bränslet då, B0. Och när man kör en optimerad 25 700. Så om man kör precis på detta sättet, 8 mil om dagen, om man har bara bilen till och från jobbet, då sparar man alltså 1000 kronor per år. Så det tar ju några år att spara in en BSR-optimering om det är så att man kör på detta sättet då. Men samtidigt så har man ju väldigt kul. 40 hästkrafter extra och man kan spara bränsle. Det kan ju inte bli mycket bättre än så. Jag undrar vad ni vill att vi ska testa härnäst. Finns det någonting som ni tycker att vi ska prova? Så skriv gärna det. Och är det så att ni vill ha mer tips på hur man kan spara, så gå gärna in på vår hemsida. Vi har bromsar till exempel. Väldigt bra pris. Det finns mycket att spara på bromsar och att göra arbetet själv. Tusentals kronor. Samma sak med service. En oljeservice har ju visat i tidigare video att man gör det enkelt själv. Tappa av olja och byta ett oljefilter, det gör man superenkelt. Tveka inte, gå in och kolla där och skriv vad ni tycker om det här. Vill ni att vi testar någonting annat så skriv det i kommentarerna här. Och till dess så får ni ha det så gott.